Vi ska gå över till USA nu, för nu på morgonen så nåddes vi av beskedet att George Bush den äldre är död. Han var USAs 41:a president och regerade mellan 1989 och 1993. Han var den äldste i det som brukat beskrivas som en politisk klan. George Bush den äldre var president 1989 till 1993. Så småningom blev sonen George W. Bush president också. George Bush den äldre beskrevs ofta som en vänlig människa, en gentleman. Han föddes 1924 i Massachusetts. Men han och hustrun Barbara slog sig ner i Texas som blev hans politiska bas. 1988 kandiderade han själv för presidentposten och vann. I, George Herbert Walker Bush, do solemnly swear. Under hans 4 år vid makten ändrades världshistorien dramatiskt. Järnridån i Östeuropa föll, och Sovjetunionen också. Och Saddam Hussein invaderade grannlandet Kuwait. Det blev George Bush den yngre som sen slutförde jobbet och fällde Saddam genom Irakkriget. Tillsammans med familjen Kennedy och Clinton har släkten Bush beskrivits som en del av en politisk elit dit makten i USA koncentrerats. Nu har den första av presidenterna Bush gått ur tiden. Och igår somnade han in, 94 år gammal. Varmt välkommen säger jag nu till Rolf Porseryd. Ja, det var dramatiska år som George Bush den äldre regerade. Ja, det var. Han lyckades ena världen i en FN-koalition att Saddam Hussein skulle drivas ut ur Kuwait. Och det lyckades de mycket väl med. Han flydde upp genom landet. Många sa att ta ut honom, ta bort Saddam Hussein. Han lyssnade då på sin rådgivare Brzezinski som sa nej, var försiktig, det räcker nu. Om vi tar ut honom och tar bort honom så riskerar inte bara Irak utan hela regionen att falla samman. Så gjorde han inte det. Men sen vet vi att sonen Bush gjorde det som pappa inte gjorde. Och då blev det kaos i regionen. Så att han var en återhållande faktor också i Mellanöstern. Hur omtyckt var han som president? Jag tror att han var, som Bosse var inne på inslaget här, han var omtyckt, var en gentleman som förde sig väl och kunde umgås med alla. Han hade ju en diplomatisk karriär. Han var i Kina den första från USA när man öppnade förbindelserna med där. Och sen var ju 8 år som vicepresident under Reagan. Och där grundlades ju så att säga hela det stora förtroende som man byggde upp. Och sen kanske då vid omvalet trodde man när Bill Clinton kom in, en ung man med sydstatsdialekt, skulle ha någon chans att utmana etablissemanget och George Bush. Han trodde väl inte att det skulle gå, men han underskattade Bill Clinton och förlorade valet. Och sen var hans politiska karriär över. Tror du att George Bush den yngre hade lite pappa att tacka att han senare också blev president? Ja, det tror jag att man kan säga. Att han hade definitivt en hel del att tacka. Det fanns många krafter som ville att då klanen och familjen skulle föra det här vidare. Och han var ju förstås rådgivare också. Han sa till sonen, gå inte in, invadera inte. Nej. Irak. Men det gjorde han ändå. Men han gav många råd och var betydelsefull för den unge sonen utan tvekan. Hur kommer du minnas honom då, Rolf? För du jobbade och bodde i USA under den här perioden. Ja, jag var där och bevakade det valet när Bill Clinton vann. Och, ja, en gentleman som han hade stor respekt för. En typ av president. Nu är han republikan, men kunde ha varit demokrat. Men en typ av president som man får stor respekt för. En typ av president som vi dessvärre nu inte har, enligt min mening, utan vad som helst kan hända lite grann. Han var respekterad i alla läger, även om man politiskt inte samtyckte med honom. Så var det en person som hela vägen ut både umgicks och kunde träffa Bill Clinton och andra presidenter på ett anständigt sätt. Och det var en sann gentleman och diplomat. Very presidential, som man ofta pratar om. Ja, men hustrun Barbara var också väldigt omtyckt. Ja, det var hon. Hon var ju en tuffing som det sades, det vet man ju inte riktigt, va, men som bestämde rätt mycket bakom när dörren stängde, så att säga. Hon var ju outspoken och talade om vad hon tyckte om både det ena och det andra och blev därmed oerhört populär som first lady i sina tydliga ställningstaganden. Också med en viss värme och med en viss bitskhet, ska vi säga. Så att det var ett par som man ju definitivt kommer att minnas, och kanske att Barbara är den som kommer att
sitta kvar på näthinnan lite längre än maken och presidenten. Mm, som ju också gick bort i år, men tidigare i år. Stort tack Rolf för att du kom hit och hjälpte oss att minnas George Bush, den äldre som alltså är död 94 år gammal.